kläder. Ja, det är så att man ska på sig. Det var ju någon snubbe som hade det. Är det någon sovklapp? Du! Japansk jävla klänning! I kapsulerna. Shit, det här var ju lite sjukt. Kolla på det. Wow. Jävla box. Kryp in i din lilla kapsul nu då. Det är mysigt. Ja, det finns alla har den här inne till. Ja, då får jag inte göra den här sådär. Problematiskt med att det var vänstertrafik här. Ja, vi höll på att dö nyss. Dö? Problem, man kollar åt fel håll. Ja. Springer över gatan, tittar inte sig för. Kommer bilar i hög fart. Ja, vi har varit och handlat på Donken. Mattias favoritställe. Ja, vad underbart. Ja, vad nice. Jag har inte käkat där nu. Lite kranvatten också. Inte hunnit googla ifall det går att dricka. Nej. Det borde gå. Det ser ut att en japansk cheeseburger. Fin papper i alla fall. Ljus. Kostar 130 igen. Det är typ 30 kronor kanske. Nej, det är mindre. Det är typ 10 spänn. Det är perfekt. Som i Sverige. Jävla så gott. Det känns lite fräschare. Fräschare? Sverige brukar man jävligt tacka. Vad var det? Apple pie? Donken apple pie, kan det bli bättre? Ja, det kan bli bättre. 8 kronor för det här. Kolla ögonen. Här har vi det här spelet. Ska vi se. Som man är så ser man det ganska många såna här blåa kuber. Ja. Tror du menas att det är Pokestop? Massa jävla Pokémon runt omkring också. Ja, det är väl några små grejer. Det är en sån där Oddish heter den, va? Oja. Jävla gullig. Kolla vilka ögon. De bara står där och nickar. Jävla korkar. Nu blir du fångad ut, gubben. Bum. Det här är alltid så spännande. Alltså, man har ju lite ångest när man sitter här och tittar. Och så klarar man. Åh, man blir så nöjd varje gång. Bastu. Ja, bastu. Så, vad har du gjort nu då? Vad har jag gjort? Ja. Jag har varit här kanske 2 timmar nu. Fin, badat, lite bubbelpool, svämmat vatten. Sen en pool bredvid det med jättekallt vatten. Helt underbart, man bara hoppar mellan dem. Jättekallt, ja, jättevarmt. Ja, det var köldchocker och grejer. Ja, vad underbart. Sen så in i bastun. Hade de såklart. Borsta tänderna har vi gjort här också. Det var inte i det här rummet utan andra rummet bredvid. Vi kan filma ju nu. Det är en massa feta nakna japaner där inne. Ja, så vad kan vi hitta på här då? Här inne. Här kan du, ska vi se. Ja, men nu tar han sig ut och kollat mest runt här så mycket. Vi har lite öronpropps, tänker jag inte hålla på med nu.
Sen har vi lite smooth soap. Har man lite sånt, kladd. Lägger i ansiktet. Slider in det i skägget. Jag ser och lära. Sen har vi lite aftershave lotion. Jag har ju då inte rakat mig. Fanns det rakt bladder i. Här bjuder de på tandborste och rakhyvlar. Här har de steriliserade kammar och hårborstar. Börja öppna. En kam kan vi ha. Klockan är för övrigt 5:45 på morgonen här i Japan. Och vi är inte de enda som är här och... Det är som morgonpigga. Ja, det är alltså. Vi går upp där. Ja. Thank you. Thank you so much. Fick vi lite nya handdukar här. Han snodde ju våra. Ja. I svinet.